Då, mina vänner, så är det klockan alldeles strax 12 och vi ska börja med en exteriöra bedömning av de nordsvenska bruksgästerna. Vi tänkte vi ska börja och presentera nämnden, sen ska ni få stifta närmare bekantskap med hästarna. Men vi har då som ordförande i nämnden så har vi Morgan Jonsson, vi har ledamot Kurt Larsson. Vi har Per Eriksson på plats, vi har suppleanten Roland Fransson. Sen har vi två norska gäster, det är Hans-Ole Olsen och Ingun Ellenstad. På annan plats så har vi Göran Åkerström och Jonas Barbos som är då veterinär. Och protokollet är för Carola Karlsson. Oj, ta den. Åh oh, nej, nej, nej. Kan någon gå in? Nej, hur många som helst. Kan någon gå in? Han hade en fisk i alla fall. Han är bättre att springa ut. Bra. Klappa inte du, klappa inte.